Alla hade ett väldigt högt tempo. Lite problem i förra matchen i första halvlek med ett Hammarby som var centralt väldigt täta och gjorde det trångt. Men i andra halvlek växlar de upp, så att det kommer nog undan idag. Välkomna ska ni vara alltså till Hydro Arena. Det är Villa Lidköping i vitt, Vetlanda BK i gult och svart. Göra mera mål. Det är fler lag som gör det, och det är ju roligt. Det är bra för banden. Broberg då, långt kommer han. Hur långt kommer han? Långt, ja. 1-0 för Villa Lidköping, och Joel Broberg har vaknat på rätt sida. Det är 1-0 för borta laget, 6 minuter in. Ja, när du pratade om att han inte syns så mycket sist. En omvänd jinx. Ja, lite så. Fint mål, väldigt fint mål. Som har varit med ett bra tag. Ja. Sävström. Ja, styrningen här och andra bollen. Pokeri har inte den, för det är 2-0. Viktor Petersson är det som håller sig framme på andra bollen som det ser ut. Och Villa Lidköping då dubblar sin ledning här efter 18 minuters spel. Ja, men det känns som att man börjar skjuta in sig, Fedorov. Han får ganska många vänsterlägen nu. Friman lyfter in den här, och då är det mål. William Arvidsson ger 3-0 för Villa Lidköping. Det är så effektivt så det är helt otroligt. Det är ju ett fotbollsmål. Ja, det är en sånt igen, ett sånt inspel. Men, inlägg då, och så blir det som en språngnick där från William Arvidsson. Kan tro att det är Jimmy Floyd van Hasselbank som dyker upp där på bortre. De är så bra på att täcka skott, försvararna i Villa. Och så Edlund då. Kristoffer Edlund! Till slut så får han göra mål även idag. Och det är 4-0. Kristoffer Edlund på egen hand. Klassmål. Rakt igenom. Han kan inte bara skjuta, utan han kan även åka skridskor och dribbla också, Kristoffer Edlund. Han har så kontroll. Augustsson. Inga större protester där. Friman, välsamlat Vetlanda gäng i vägen. Så kliver man ut på kanten här igen då. Oj, vilket avslut! Och det är 5-0 för Villa Lidköping. När det är, man kan tro det är någon form av tennisturnering här inne i Hydro Arena. Vilket mål! Jag tänkte just säga det. De här inspelen som du har sagt, de är hårda, knähöjd. Har ju varit effektiva. Spetsen längst fram. Och sen har man liksom ett sånt monster som Joel Broberg som ingen åker ifrån. Ljung då, han skjuter, och då är det reducerat. August Ljung, 1-5. Det började matchen. Precis, i slutet av den första halvleken alltså, så får man till slut utdelning på det här skyttet då. Man har provat under första 46 minuterna. Och August Ljung med sitt andra elitseriemål denna säsong. Matchminut 50, Kristoffer Edlund för 6-1 Villa Lidköping. Rätt upp i nättaket. Och Kristoffer Edlund är tvåmålsskytt även i afton. Sätter fart här igen. Broberg. Persson till och med. Det är ett nytt drömmål från Villa Lidköping, och Persson har kommit över från höger till vänster. Ja, bestämde sig. Detaljer de tar med sig. Hörna nummer 7 för Vetlanda. Ny vänsterhörna. Ännu sämre tänkte jag säga, men då är det Bringe. Så smäller upp den där i krysset till 2-7. Men såna här detaljer och börja få liksom hörnor och börja sitta, sånt här är ju så viktigt för fortsättningen av serien och få lite självförtroende. Ja. Bryts då. Avslutet poker i returen. Då är det 8-2. Är det Andreas som till och med av alla som håller sig framme? Ja, det ser ut så på jublet. Vilt jubel. Martin Andreasson. Den gladaste målskytten i arenan. Sjätte hörnan i matchen för Villa Lidköping här. Edlund hänger dit 9-2. Kristoffer Edlund är modell hårdare. Ja, tremålsskytt ikväll. Kvitterat i hörnor, 7-7 nu. Sjunde hörnan för Villa Lidköping här. Skottet är bra, rätt i nät ifrån William Arvidsson. Jag nämnde det. Även Arvidsson kan skjuta, och han gör det bra. Han är tvåmålsskytt, och det är tvåsiffrigt på tavlan för Villa Lidköping efter 70 minuters spel. Nu ställer man om här istället. Alex Gustafsson gör det där bra. Får fram bollen mot Fedorov. Fedorov då, en mot en. Fedorov går runt! Och vilket avslut ifrån Emil Fedorov till 3-10.
Det är viktigt för honom. Han hade han haft två bra säsonger faktiskt. Att han får en liten annan roll kanske. Född november, i mitten av november 2007. Så han fyllde 17 när han knappt en två veckor. Björling Edlund. Ja, nu, det är helt overkligt att Kristoffer Edlund gör mål ifrån den där vinkeln till 3-11 för Villa Lidköping. Ja, det finns ingen vinkel, hör jag på att säga. Efter att Villa Lidköping då vinner den här matchen till slut med 11 mål emot 3.